Martin här som har tagit ledningen, följt av David som håller den andra platsen så länge. Sen har vi Rasmus och Marcus tror jag som de är också där och slåss om de tre första platserna. Men det är Martin som här går in över mållinjen, följt av David och Rasmus.